Det är måndag morgon och ni kommer få hänga med igen här två dagar, tänker jag. Jag kan börja säga att kaninerna har redan rymt, så att man börjar ibland inte dagarna som man tror att de ska göra. Men vi kör igång nu med att ni får följa med på videoinspelning, musikproduktion, mixning, träning och allt som hör till, i alla fall mitt liv. Så hoppas jag att det ska bli intressant för er att titta på. Jo, när ni har liksom gjort färdigt mixen och ni sitter så här, åh, nu låter det jättebra, och bouncear ner det, var noga då med att göra en liten, nu kommer det tips direkt här på måndag morgon. Visst är det gött? Var noga då med att göra en korrlyssning. Alltså, det kan hända saker i bouncen som liksom kommer till. Jag vet inte varför, ingen vet varför, tror jag. Men det kan vara så här små pops och klicks. Det kan vara midi-fel. Det kan vara sustain-pedaler som plötsligt bara liksom ligger ute. Det kan vara delayn som liksom inte riktigt har pitchat in sig. Så att lyssna alltid när ni är helt färdiga med mixen. En rejäl korrlyssning. Och ta bort det visuella. Bara gå in i er själva. Lyssna. Så att ni inte sitter sen när ni lyssnar på låten på Spotify. Och så bara, oj! Det har varit fel där. Det vill man förhoppningsvis inte. Så att, gör gärna det, så blir det en skönare upplevelse för er och mentalt, och för andra sen också, tror jag. Mm? Ja, Änggårdsbergen. Vi siktar på löpning typ runt 80 minuter kanske. Det är så himla fin harmoni i skogen. Den är liksom bara så här neutral och skön. Och det ska vi dra nytta av, tycker jag, som creators of music and other things. Alltså det finns en liksom ett lugn här. Alltså man har odlat upp en idé innan kanske. Och så sen så bara får man låta den vila lite i skogen med hjälp av fysisk ansträngning och lite annat. Väldigt uppskattat även idag. Men jag menar, det är bara hänga på. Måndagar runt strax innan lunch. Änggårdsbergen, väldigt ofta där. Alltså, kör på det. Man behöver tänka med hela sträckan, man kan hänga med en bit. Jag slänger in ett löptips också. Eller egentligen ett gångtips på det sättet att, är det för jobbigt att löpa i en kvart till exempel, löp inte, gå istället. Se till att du liksom får kontinuiteten och lite mer längd på passet. Och sen lägg in till exempel löpningen i nedförsbackar och gång i uppförsbackar. Repetition is the mission. Det är ju så många också som frågar efter så här, hur går det med renoveringen, Isak? Nej, men alltså det går framåt faktiskt. Som ni ser, jag har fått lite nedslagspunkter. Nu är lamporna, elgubbarna har varit här, och trappan är nymålad, och bara en sån sak. Så här tänkte jag vi ska köra lite så här, kyl, kaffegrejer, någon liten rolig lampa kanske, så här mysig hörna när man kommer hit, så här, här finns kaffe, lite goda grejer, så perfekt. Ja, och så går man in så här. Här inne är ju då själva live-rummet, för det som undrar. Nu är det lite grejer här, men det här som man sitter och spelar trummor, eller står framför en fräck mick och så här, nu är lite annat här, men kolla där. Så är det just nu. Jag hänger lite gitarr på väggarna. Men det har varit lite lager just nu i med renoveringen. Men som sagt, det kommer framåt. Och här har vi då själva kattens egna lucka. Icke att förglömma sånt. Studiokatter är ju underskattade. Bra, då var det klart. Vad skönt för er som har frågat så mycket efter detta att ni fick äntligen se det. Jag håller på med en liksom orkestral version av en låt som jag tror ni känner igen. Den går under namnet Amazing Grace. Så att det är mitt i höjningen här då. Amazing Grace. How sweet the sound that saved a wretch like me. Och så vidare. Och tänk på det, det finns ju hjälp att få. Skicka ett mail till mig på info@iwm.se och beskriv din situation, så kan jag förhoppningsvis hjälpa dig att ta nästa steg i din karriär.
Det är tisdag och ni ska få följa med till en videoinspelning som jag kommer göra nu. Vi ska till ett ställe som jag tror att ni känner igen, som har massa coola prylar som man kanske kan ha när man håller på med musikproduktion, som jag tänkte visa er. Inspireras av kanske lite grann också. Så att väskan är packad, bilen är full. Nu åker vi dit. Och som ni har förstått så har vi hamnat på Biltema. Här ska vi nu gå in och kolla lite grann vad vi faktiskt behöver som musikproducenter. Och ni får följa med när den här skapande processen är igång. Det är liksom lite att tänka på också där. Alltså filma som överblicksbilder är bra, närbilder är bra, B-rolls är bra, produktbilder kan vara också bra. Ja, lite sånt där kul ska vi göra idag. När man gör sånt här så kan det vara bra att tänka på att du först har överblicksbilder, alltså utifrån, stort så man förstår vad man är. B-rolls kallas det ibland. Och sen så går du in och så kör du mindre och mindre produktbilder och kanske sen liksom de minsta grejerna sist. Och det jag håller på med nu då, jag filmar ju från kamera som en iPhone. Sen har jag också då en Fujifilm X-T3, 18-55 objektiv för det som undrar. Och varför inte en GoPro Black Hero 9 för lite olika funktioner tänkt. Nu har vi löst den här grejen här på Biltema och filmat och grejat. Kolla! Det blev en hel kasse grejer och den får ni spana in sen tycker jag. Tillbaka från Biltema. Nu blir det träning och det kommer bli cykel och yoga idag. Så att ja, om vi ska hinna klippa den här filmen som ni kollar på nu så måste vi gassa på nu för tusan, för nu händer det. Okej, då har vi också satt i oss lite lunch. Och klockan är typ 20:01 på dagen här, tisdag. Och de sista 3 timmarna på den här dagen, för jag vill sluta vid 4, kommer att spenderas att klippa film. Alltså den här filmen ni kollar på nu ska klippas. Det är jättekonstigt, det är lite såhär meta. Men i alla fall, så det kommer jag göra nu. Och så vi får klart den här nu, så den kommer ut innan klockan 4 idag. Deadlines, hörni. Det är ju bra grejer. Och vips så blev det en sån här video. Gillar du det här innehållet? Ja, men skicka då en tumme upp till mig. Och sen när du prenumererar så missar inte du när vi kör den här challengen som vi har i april. Eller något annat riktigt spännande. Och vill du något speciellt, skriva något kul till mig, så gör det här nere i kommentarsfältet också. Och tänk på att det finns möjlighet att få coachning också. Ja, det är enkelt. Skicka ett mail, ni vet det vanliga. Så länge tycker jag ni ska kolla på någon av de här videosarna. Och så ses vi i dem eller i nästa film. Ha det fint! Hej!